Hej, välkommen tillbaks. Idag så har jag fixat det här. Och det där, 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 och det där. Det som händer är att vi har läger i T-hallen. Så här ser det ut. Jätterolig hall. Och så har vi också nya t-shirt som vi har. De här är våra nya. Jag kallar dem för Infinity Collection. Sen så har vi de här som är gamla. Jag vill inte vika ut dem. Jag har vikt vissa av de här och det ser fult ut. Men de har i alla fall original hudmärke på sig. På ryggen, typ den här. Och heter OG Collection. Så cool. Sen har vi shorts också. Kolla in det här. Yeah, that's what's up. Hey yo. Jag är skittaggad. Jag är så taggad att jag vaknade upp klockan 2 och kunde inte somna om. Så jag satt och gjorde planer för nyårsläger och sommarläger för nästa år. Vad händer med mig liksom? Hej och välkommen till Hunds klädaffär. Här ser ni höstens kollektion med Infinity Collection. Par storlekar, lite andra större storlekar. Många olika färger att välja mellan. Sen även här ser ni våra äldre kepsar och även våra nyare modeller. Det finns i olika storlekar. Du får ställa in själv och välja genom ett kardorband eller liknande. Finns även våra alldeles nya hoodshorts med vår fantastiska logga. Tyvärr inte i rätt storlekar, men vi återkommer med det. Vi har även fantastiska band. Ta-da! Ja, perfekt. Lägg still sådär. Perfekt, perfekt. Sådär. Exakt sådär. Ja. Lite till, lite till. Ja. Ja. Balans. Balans, okej. Okay. Ta så här. Åh, oh, perfekt, perfekt. Vad bra, vad bra. Jag ska ta på den här också. Nej, den vill inte. Den här, den här, nu då. Den här, fortfarande. Ja, perfekt, perfekt. Hejsan. Det jag gör nu är att, ingen musik. Blah. Det jag gör nu är att jag tar kort för Huds hemsidans kläder. Och jag är tillbaka till min lägenhet. Lägret var jättebra, men jag behöver verkligen koncentrera mig på att filma mera än att hålla koll på mina deltagare och lära ut saker till dem. En annan sak är att under den här veckan har jag kommit på att jag är inte så jättebra fotograf. Så jag ska försöka träna på det där. Jag har just nu Melissas kamera som gör mig en bättre fotograf. Så det är tur där. Jag ska lägga upp dem här på hemsidan. Hemsidaadressen hittar ni där. Här uppe någonstans. Tror jag på vänster sida. Från mitt håll. Höger sida från ert håll.
Och det var allt för den här veckan. Hoppas ni gillade videon. Och om ni känner att liksom så här, ni har bra idéer, om ni känner att Pradip borde göra det här i sina videos, så skicka gärna förslag så kan jag kolla upp om det är möjligt för mig, så gör det. Så om ni är mellan 5 år och 15 år och bor någonstans i närheten av Linköping och vill jättegärna träna parkour, så gå in på www.hoodpk.com. Då kommer man komma in på vår hemsida och man kan anmäla sig för nästa termin. Anmälan är öppen nu och all information står där också. Sen har vi också våra kläder som man kan beställa därifrån, tillsammans med våra kepsar och snart våra shorts också som man kan köpa. Ja, det var allt. Vi ses snart igen. Här får ni igen, varsågod. Det som kommer hända är att vi har lite övernattningsläger med massa olika grupper. Nej, vänta, det har vi inte. Nej, men vad... Double! Jag måste filma det här. Okej, nu ska jag leka försäljare. Det är en kund som kommer. Det här är kunden. Eps, bra keps. Very nice. Fortsätt.